Hej, jag heter Bo Magnus Salenius och tillsammans med mina kollegor har vi fått uppdraget och privilegiet att jobba med Mittmedias förändringsprocess och starta någonting som har kallats Framtidsverkstaden och Lärmilen. Två grepp som är kopplade till varandra. Framtidsverkstaden är en aktivitet där deltagarna själva utvecklar och skapar kunskap. Inte för sig själva enbart, men i första hand genom att lösa frågeställningar, problem, hitta svar på svåra frågor som ställs av någon, i det här fallet i koncernledningen. Frågeställningarna kommer direkt från ledningsgruppens bord, vilket bara betyder det att det är bråttom med dem, de är verkliga, de är akuta. Och de är vanligen ganska illa formulerade också, för det är inte så många som har hunnit tänka precis igenom alla frågor. Så det är krävande frågor det här handlar om, men det är också det som gör det här utmanande. Först ut som frågeställare är Petra och Anna-Karin, och det kommer att handla om digital paid content, det vill säga skärningspunkten mellan frågeställningar som gäller betalmodeller, innehållsutveckling. Alltså precis de stora projekt som nu redan har startats. Själva aktiviteten Framtidsverkstaden är 3 dagar lång. 3 dagar verkar ju som en livstid i dagens värld. Vanligen kör vi väl grupparbeten som är vid pass 2 timmar eller en eftermiddag. Eller ibland kan man väl få kosta på sig en hel dag till och med. Vad kan man då göra med 3 dagar? 3 dagar behöver vi för att vi ska göra mer än sitta inne i arbetsgrupper och gruppa. Vi ska gå ut, vi ska ut och träffa kunder, vi ska ut och träffa eventuellt andra företag i andra branscher. Egentligen träffa vem som helst, prata med och observera alla som kan tänkas ha insikter eller någonting att komma med när det gäller svaret och lösningar på våra frågeställningar. Det är också det här som skapar en jättebra stämning i den arbetsgrupp, i det här fallet ungefär 25 pers per verkstad som jobbar i Framtidsverkstaden. Varje framtidsverkstad slutar med att deltagargruppen presenterar konkreta åtgärder, förslag på vad som ska göras. Hur frågeställningarna som har ställts ska lösas. Det är inte helt ovanligt att gruppen presenterar helt nya frågor och kanske till och med svar på de helt nya frågorna som man har upptäckt att fanns i omgivningen av det här. Men det ska mynna ut i något konkret. Det ska finnas ett nästa steg som man ska kunna ta efter varje framtidsverkstad. I dagsläget har vi planerat 4 framtidsverkstäder. 4 grupper av 25 personer. 2 under hösten i oktober och i december och 2 under våren. Och datumarna för dem kommer att läggas ganska snart. Det här betyder också att deltagarna kommer att ha en möjlighet att välja. Man kommer alltså utgångsmässigt att vara med om en av de här 4 verkstäderna. Och man har då möjlighet att också säga att den här hösten har jag tagit till exempel så mycket jobb att jag inte kommer att mäkta med. Men jag vill gärna vara med och jag kan tänka mig att vara med i vår eller något sånt. Det här kommer vi att få lösa och diskutera eftersom vi ser hur många som ställer upp för det här. Och också vilka frågeställningar vi behöver jobba med. Den andra delen av det här nya initiativet heter alltså Lärmilen. Lärmilen handlar om ett personligt utvecklingsprogram. Och där gäller det alltså att jobba med sin egen förmåga. Att lära nytt. Att inspirera sig själv. Egentligen att bli ganska självgående när det gäller utveckling och förändring. Lärmilen tar vid när Framtidsverkstaden är slut. Precis när man har fått upp känslan och stämningen för den härliga gruppen som man kommer att jobba med och de svåra frågorna i Framtidsverkstaden, så finns det alltså möjlighet att fortsätta och förväntan att man fortsätter ett personligt utvecklingsprogram som kommer att pågå ett helt år. Det här är ett annorlunda personligt utvecklingsprogram. Det är inte frågan om långa workshops, inte ens korta workshops. Det handlar om aktiviteter, det handlar om att göra själv, att skapa kunskap, att gå ut. Det finns metoder och grepp för att inspirera deltagarna att själva skapa och hämta in nya idéer, nya tankar.
Den viktigaste metoden kommer att vara coachning. Och där handlar det om att var och en av deltagarna kommer att få möjlighet att tillsammans med en proffscoach diskutera sin egen arbetssituation, utveckling och framförallt med tanke på hur man själv ska kunna bli ännu mer inspirerad, ännu mer engagerad, lära sig ännu mer och bli ännu beredd på att jobba med i en bransch som tycks förändras jättefort. Sist men inte minst kommer lärmilen att handla om att stärka och förstora det personliga nätverket. Man kan nästan säga att det personliga nätverket är någonting av en livförsäkring i en bransch som förändras så här fort. Samtidigt är det ju helt klart att med hjälp av ett stort och bra, spännande personligt nätverk så kan man få många spännande inspel i vardagliga frågor och utmaningar man har. Man har alltid någon att ställa frågor till när de dyker upp i det egna jobbet. Slutligen, det här ska bli kul. Det här ska bli utmanande. Det här ska handla om att skapa kunskap, skapa idéer, inspiration, själva, gemensamt. Det här ska vara flexibelt. Det ska passa in i den tuffa situation vi har när det gäller tidtabeller. Och slutligen ska det här handla om att bygga det personliga nätverket.